God dag. Språklära eller grammatik ger ett system för att bruka ord i. Och det finns i guttamålet och kan er tänka. Ett exempel på det ger att många ord ger antingen maskuline eller feminine. De i sin tur ger beskrivning på hur adjektivordens ändelser ska seges. Hänger er med? Och ja, vad ger det adjektiv? Ja, det är de saker som beskriver något. Som brunt, eller fult, eller vackert, eller vad det nu kan vara. Men nu ska jag ge några exempel på dig. A snälla sorg, men en snäll töjs. A kleina skog, men en klein jord. A liten gard, men a lite kurre. A lugnar sjö, men a lugn vik. A kloka kal, men a riktigt klok killing. Ja. Det var inte så svårt det där med grammatik väl. En minnesregel man kan ha, det gör att man lägger pa när det är maskulinum. En snällar sorg. Och så tar man bort när det ger femininum. En snäll töjs. Man lägger pa till det krångligare könet och tar bort från det enkla könet. Ja, nu gör det ju inte alltid så enkelt så att man vet precis om det ger maskulinum eller femininum. Ja, antingen då känner man bara ettar. Vad som är vad. Eller så blir det fel. Och då kan man bara strunta i det och igen så viktigt. Det var allt. Vi pratade lågt med gutar för den här gången. Men var komma tillbaka. Var så säkra. Adjö.